Nu ska vi prata om avrundning och värdesiffror. Men först ska vi ta en kort repetition om vårt talsystem vi använder. Vårt talsystem har 10 siffror, 0 till 9, och är ett positionssystem som kallas det decimala talsystemet, eller förkortning decimalsystemet. Decem betyder 10 på latin. Ett positionssystem innebär att varje siffra har ett platsvärde. Om vi tar talet 5207,625, ja, då har vi dels heltalen, så här har vi då tusental, hundratal, tiotal och så har vi ental. Och sen har vi decimaldelen, tiondel, hundradel, tusendel. Och så har vi då ett decimaltecken som anger vart gränsen mellan heltalen och decimaltalen går. Så det vi har är att vi har fem stycken tusental. Så det blir 5 gånger 1000, det blir 5000. Plus 2 stycken hundratal. 2 gånger 100 blir 200. 0 stycken tiotal, det blir 0. Och så har vi 7 stycken ental, det blir 7 gånger 1. Då får vi heltalen. Sen kommer vi till decimaldelen. Då har vi 6 stycken tiondelar, 6 gånger 0,1. Plus, och så är det 2 stycken hundradelar, 2 gånger 0,01. Plus, och så är det 5 stycken tusendelar, 5 gånger 0,001. Så vi ser att då varje position har ett specifikt värde och siffran anger då hur många av de värdena vi har. Om vi har exempelvis 0,43, det är ju då 43 hundradelar, fast vi har då 4 tiondelar och 3 hundradelar, men tillsammans blir det 43 hundradelar. Och skriver vi 0,430 så är det 430 tusendelar. Men det här är ju samma tal, men olika antal värdesiffror, vilket kan behöva tillämpas vid avrundning. Så nu ska vi prata om avrundning. Om man utför divisionen mellan täljare och nämnare i ett bråk så får man talet i decimalform. Bråk med ändliga decimalutvecklingar kan skrivas exakt i decimalform. Exempelvis tar vi 1 delat på 4. Ja, det är 0,25. Då skriver det i exakt i decimalform. Tar vi exempelvis 5 dividerat på 8. Då kommer det bli 1,875. Då har vi också skrivit det i exakt form, i decimalform. Bråk med oändliga decimalutvecklingar kan inte skrivas exakt i decimalform. Exempelvis tar vi en sjättedel. Ska vi skriva ut det i decimalform så blir det 0,16666. Och sen kommer det fortsätta oändligt långt. Vi kan inte skriva det exakt i decimalform. Av praktiska skäl brukar man inte skriva ut långa decimalutvecklingar. Istället använder man det exakta värdet i bråkform eller anger man ett närmevärde. Ett närmevärde är ett ungefärligt värde som ligger i närheten av det exakta värdet. För att bestämma ett närmevärde används avrundning, där siffran efter avrundningssiffran bestämmer om talet ska avrundas uppåt eller nedåt. Om siffran efter avrundningssiffran är 0, 1, 2, 3 eller 4 så avrundas talet nedåt. Om man behåller avrundningssiffran. Om siffran efter avrundningssiffran är 5, 6, 7, 8 eller 9 så avrundas talet uppåt och man ökar avrundningssiffran med 1. Avrunda talet 0,24835 till 3 decimaler.
Så har vi våra tal. Vi ska avrunda det till tre decimaler. Här har vi första, andra, tredje decimaler. Sen ska vi kapa talet. Då kan vi göra en markering. För åttan är nu vår avrundningssiffra. Och då tar vi den siffra som står efter avrundningssiffran. I det här fallet är ju 3. Det innebär att vi ska avrunda neråt. Och vi ska då behålla avrundningssiffran. Så det här blir då ungefär 0,248. Då har vi avrundat det här talet till 3 decimaler. Så här har vi samma tal. Avrunda talet 0,248355 till 2 decimaler. Då har vi ställt upp talet. Och det ska vara 2 decimaler. Här är första, andra. Sen ska vi kapa talet. Så då kan vi markera vart vi ska göra det. Och nu är 4:an våran avrundningssiffra. Och då tar vi siffran som står efter vår avrundningssiffra, det är 8. Och eftersom det är 8, då ska vi avrunda uppåt. Det innebär att vi ska öka den här avrundningssiffran med 1. Det här blir då ungefär, och så blir det 0,2. Och så ökar vi med 1, blir det 5. Så nu avrundar det här talet till 2 decimaler. Avrundning har gett olika antal värdesiffror i talet. Här har vi 3 värdesiffror. Här har vi 2 värdesiffror. Värdesiffror är siffror som man vet är tillförlitliga i ett närmevärde. Dessa kallas även för gällande siffror eller signifikanta siffror. Så då har vi att 0,248 innehåller 3 värdesiffror. 0,25 innehåller 2 värdesiffror. Och det är så att alla siffror som är skilda från 0 är värdesiffror. Så här har vi 2 och 4 och 8, alla de är skilda från 0, alltså är det värdesiffror. Här har vi 2 och 5, de är skilda från 0, alltså är de värdesiffror. Siffran 0 är en värdesiffra om det är inuti ett tal, exempelvis 105. Här har vi nolla med, men det är inuti ett tal som står mellan 2 andra siffror, då är en värdesiffra. Eller i slutet av ett decimaltal, exempelvis 5,30. Nollan står i slutet av decimaltalet, då är en värdesiffra. Siffran 0 är inte en värdesiffra om det är i början av ett decimaltal, exempelvis 0,053. Eller som vi hade här, 0, 0, här är 0 inte en värdesiffra på samma sätt som 0 här inte är en värdesiffra. Om siffran 0 är i slutet av ett heltal så kan det vara en värdesiffra men behöver inte vara det, utan detta beror på sammanhanget. Så om vi har 300 då kan de här två nollorna vara värdesiffror, men de behöver inte vara det, utan det beror på sammanhanget. Vi ska ge en liten sammanfattning av tal och antal värdesiffror. Om vi börjar med 0,25. Tvåan och femman är värdesiffror. Men nollan i början av ett decimaltal är inte det. Så här har vi 2 värdesiffror. 0,248. 248 är värdesiffror. Och nollan i början av ett decimaltal eller inte det. Så här har vi 3 värdesiffror. 0,053. Både 5 och 3 är värdesiffror. Nollor i början av decimaltal är inte. Så här har vi 2 värdesiffror. Då har vi talet 105. Ja. 1. Och 5 är värdesiffror. Och nollan är i alla fall en värdesiffra för det står inuti ett tal. Så i alla fall har vi 3 värdesiffror. 5,30. I det här fallet är 5 och 3 en värdesiffra. Och nollan är också en värdesiffra för det står
sist i ett decimaltal. Här har vi 3 värdesiffror. Sen kommer vi till 300, vilket är då lite problematiskt om man inte vet sammanhanget. För det kan vara en värdesiffra för en siffra. Men det kan vara upp till 3 värdesiffror för nollorna kan också vara det. Så här är 1-3 värdesiffror, men det beror på sammanhanget. Däremot står det 300,0. Då är alla nollor värdesiffror. Då har vi 1, 2, 3, 4 värdesiffror. Och nu ska vi prata om addition och subtraktion av närmevärde. Närmevärde med det minsta antalet decimaler bestämmer antalet decimaler i resultatet. Så om vi har en rektangel som har sidorna 5,638 cm och 1,04 cm bestämmer rektangelns omkrets. En rektangel har ju 2 sidor varje, så vi tar 2 multiplicerat med den ena sidan som är 5,638 cm. Det kommer då att bli 11,2 7,6 cm. Sen ska vi addera med den totala längden av de andra 2 sidorna. Vi har 2 sidor som är 1,04 cm. Det blir då totalt 2,08 cm. Sen lägger vi ihop de här längderna. Och då får vi rektangens omkrets till 13,356 centimeter. Det vi noterar nu är att här har vi 1, 2, 3, 4, 5 värdesiffror. Medan sidorna angavs med 1, 2, 3, 4 värdesiffror respektive 1, 2, 3 värdesiffror. Här har vi 5 värdesiffror, vilket är en större noggrannhet än vad mätvärdena angavs i. Och vi kan ju ta att resultatet har en större mätnoggrannhet än vad uppmätta mätvärden har. Därför måste vi då använda oss av det här att närmevärde med det minsta antalet decimaler bestämmer antalet decimaler i resultatet. Och här har vi 1,04, här har vi 2 decimaler. Det innebär att vi ska ha 2 decimaler i resultatet. Vi måste då avrunda. 2 decimaler, första, andra. Här var en avrundningssiffra. Talet, siffran efter avrundningssiffran är 6, det innebär att vi ska avrunda uppåt, så vi ökar avrundningssiffran med 1. Vi kommer få 13,36 cm. Så det här gäller då vid addition och subtraktion av närmevärde, att närmevärde med det minsta antalet decimaler bestämmer antalet decimal i resultatet. Så då har vi vårt resultat. Rektangens omkrets är 13,36 cm. Nu tar vi multiplikation och division av närmevärde. Närmevärdet med det minsta antalet värdesiffror bestämmer antalet värdesiffror i resultatet. Och vi tar samma exempel som tidigare. Vi har en rektangel som har sidorna 5,638 cm och 1,04 cm. Bestämmer rektangens area. Och arean på rektangeln får vi tar den ena sidan multiplicerat med den andra. Så vi gör det. Vi tar 5,638 multiplicerat med 1,04. Och räknar ut det så blir det 5,86352. Och så får vi det i kvadratcentimeter. Här har vi rektangens area. Då ser vi att 1, 2, 3, 4, 5, 6 värdesiffror i vårt resultat. Men vårt uppmätta värde har ju bara 3 värdesiffror. Respektive 4 värdesiffror. Och vårt resultat kan inte ha en större noggrannhet än våra uppmätta mätvärden. Så därför måste vi avrunda. Och närmevärde med det minsta antalet värdesiffror, i det här fallet 3, bestämmer antalet värdesiffror i resultatet. Så vi ska ha 3 värdesiffror. 1, 2, 3. Här ska vi avrunda. Siffran efter avrundningssiffran är 3. Då avrundar vi neråt. Så här blir det ungefär 5,86 kvadratcentimeter. Så du har att rektangelns area är 5,86 kvadratcentimeter.
Och dessa regler gäller vid beräkningar med närmevärden, som vanligtvis är uppmätta värden, till exempel sträcka och tid. Vid beräkning med exakta värden behöver man inte ta hänsyn till värdesiffror.